Idag ska vi försöka lösa ett börsmysterium och prata case. Ett klassiskt avsnitt av Börslunch med andra ord. Varmt välkomna. Ja, vi har faktiskt två mysterier idag. Det ena är prisskillnaden i Octave som vi ska återkomma till. Det andra är den försvunne förvaltaren Fredrik Skoglund som snart kommer att sitta med oss här. Stockholmsbörsen är upp, ska säga 1,5%. Det är den 2 juni. Viktor Henriksson på Carnegie Fonder är på plats. Viktor, du är ju liksom Fredrik som kommer snart en kär återkommande gäst i studion, men du har bytt bit som man säger efter 20 år av småbolagsharvande. Berätta. Precis. Ingen större dramatik, men jag har bara bytt lite fonder internt hos oss på Carnegie Fonder. Det är kul med något nytt. Är det inte skönt att slippa en sektor som alltid underpresterar när man får vara lite elak? De sista 5 åren har småbolagsaktierna haft ett motvind, precis som du säger. Innan dess var det en fantastisk period med en fantastisk överavkastning för sektorn. Och det kommer säkert en sån tid igen, men det är kul med lite nytt. Ska vi ta titt på dagens vinnare och förlorare, eller? Absolut, det ska vi verkligen göra. Vi har en jättestor rörelse i Sivers som, vi har 52% står på den här bilden. Vi kan informera om att det är högre nu, 63 senast vi kollade. Kinnevik vet vi inte varför den stiger riktigt, inte du heller, va, Viktor? Nej, faktiskt inte. Clas Ohlson ner inför kapitalmarknadsdag och rapport imorgon. Och Sweco köper kärnkraftsverksamhet som är inne. Man ska vara exponerad mot AI eller kärnkraft. Viktor, jag ska inte avkräva dig någon reflektion på liksom Sivers kursrusning, men är det är tillräckligt stort för att röra småbolagsindex i en betydande mening? Ja, absolut. Alltså, det har ju gått från marknadsvärde under 1 miljard till nu är det dryga 25 miljarder på kort tid. Och så det har bidragit till småbolagsindexets utveckling. Även hela börsens avkastning faktiskt de här veckorna som den här rusningen har pågått. Så att det är otroligt. Något som däremot inte rusar någonsin är skogssektorn. Vi ska kort byta spår och titta till den. Vi gästades nämligen utav Oskar Lindström på Danske Bank i EFN Råvaror igår. Och han säger att konjunkturbarometern från KI kan peka på ljusare tider. Här har de frågat då pappers- och kartongbruk i Sverige vad de tror om priserna de kommande 3 månaderna. Och vi kan se en kraftig uppgång. Jag tror att det är den kraftigaste uppgången som vi har sett för en enskild månad jämfört med föregående månad sen efter finanskrisen. Så en kraftig, så att säga, signal om att man väntar sig högre priser. Och det är klart, det är också drivet inte av att marknaden är särskilt stark, för det är det inte, utan det är drivet av att kostnaderna, framförallt för kontinentaleuropeiska bruk som är beroende av fossil energi, vilket alltså de svenska bruken generellt sett inte är, att deras kostnader ökar och då måste de trycka upp priserna för att kompensera sig. Hela resonemanget förstås i EFN Råvaror på efn.se. Och vad passar bättre än att gå från en skogsanalytiker till mannen som bär sektorn i sitt efternamn, Fredrik Skog. Var välkommen. Tackar, det tänkte jag se. Det gör det. Vad roligt tycker jag. Gillar du skogen som investeringsområde? Trots efternamnet så är jag lite försiktig fortfarande. Det skulle kunna bli väldigt positivt om det blir fred i Ukraina. Då kommer nog sågade trävaror behövas mycket. Man glömmer ofta att sågade trävaror står för 60-65% av värdet egentligen. Sen så tror jag väl att det finns, det är ganska tuff efterfrågan där just nu. Så att, men jag är lite avvaktande fortfarande faktiskt. Samma fråga till dig. Ja, men jag håller med. Det är jäkla fina och välkända hela gänget, men de kämpar just nu med både efterfrågesituationen och kostnadssituationen. Så att lite jobbigt läge. Du kör lite nyhetssvep, eller? Ja, verkligen. Jag tänkte vi pratade lite om Sivers tidigare, men de är ju verkligen dagens vinnare. Och på ett pressmeddelande där bolaget annonserat ett samarbete med amerikanska Global Foundries för citat och avancerade optiska lösningar för AI-datacenter. Inga siffror, inga detaljer. Det kom en blanka-rapport igår som inte verkar ha gjort avtryck på kursen. Och apropå blankning så har Andrew Left som drivit blankningsfirman Citron Research dömts i LA för långvarig marknadsmanipulation. Ett hot mot yttrandefriheten, säger han till Financial Times.
Någon reflektion i studion kort kring vad det här kan innebära för marknadsinfluencers? Till exempel, får vi sitta i börsen och snacka fritt? Ja, men det är, man får vara lite försiktig kanske, inte vet jag. Men det finns ju vissa blanka firmor som publicerar blanka rapporter. Och det gör de ju ofta när de har tagit en position. Och det är ju väldigt tydligt att de vill att kursen ska gå ner. Så ja, det tycker jag är ett otyg, måste jag säga. Ja. Jag och Fredrik tycker olika. Nej, men det är inte så här. Och det finns, varför är det så? De stora hedgefonderna från USA, de har ju poddar, alltså uppdelade i hundratals olika poddar. Och varje podd får ett visst mandat. Men om de går ner 5%, då blir de av med pengarna och får sparken. Så de här poddarna, då är det viktigt för dem att de får rätt fort. Det är därför de är så otroligt aggressiva. Så att jag tror att de här poddarna driver definitivt marknadsmanipulation. Men att de vill få rätt snabbt, annars får de sparken. Så att de är inte långsiktiga överhuvudtaget. Min eviga invändning är det annorlunda på uppsidan då? Jag menar, vi bjuder in gäster som äger aktier och snackar om dem och vi tycker det är fina fiske. Ja, men vi är ju, både Victor och jag, vi är långsiktiga investerare. Vi förvaltar ju andelsägarnas pengar som ska sparas på lång sikt. Vi kan ju vänta. Sen så vill man ju få rätt snabbt också såklart. Men jag tycker det är lite annorlunda faktiskt. Ja, Någon reflektion i detta härad? Nej, egentligen inte. Det behöver du inte ha heller. För jag har en annan jätterolig fråga som jag vill ta upp med dig. Det är Alphabet som är stort. Google tog in 80 miljarder, eller man aviserade att man ska ta in 80 miljarder dollar i en emission. Hälften till marknaden, 10% direkt till Berkshire. Alltså 80 miljarder dollar, det är ju mycket pengar till och med för Fredrik Skoglund. Det är ju nästan ett Atlas Copco som man ska ta in på en aktieemission. Någon reflektion kring det, och samtidigt har vi ju flera gigantiska börsnoteringar i USA. Anthropic meddelade att man ska gå till börsen. Ett fantastiskt bolag, fantastisk tagare av en del av den här emissionen också. Så att, ja, häftigt. Häftigt och hett. Fredrik, någon reflektion? Nej, men de ska ju investera mycket så det blir väldigt mycket kapacitet. Det kommer det vara. Så, att, så var det ju även runt .com i vissa fiber och vad det nu kan vara. Men det här kommer säkert användas på ett effektivt och produktivt sätt. Ska vi ge oss i kast med dagens mysterium då, som inte är den försvunna gästen utan Octave som rusade på Wall Street igår. Mysteriet är väl, dels vill jag veta varför den var upp så mycket, men dels undrar jag om det har uppstått ett arbitrage mellan den svenska aktien och den amerikanska. Jag gillar ju Octave, säger man väl, tror jag, för att den ser billig ut. Det är alltså avknoppning från Hexagon, ett mjukvarubolag. Och finns det ett arbitrage att göra? Ja, kanske faktiskt. Det här är ju ganska nyligen avknoppat, så alla kanske inte har riktigt snappat upp det här. Så det är möjligt. Det har ju sett ut så rent... vad ska man säga? Om man bara räknar på det lite snabbt så ser det ut som att det fanns en kursskillnad. Nu vet inte jag om den går ut eller inte, men det har sett ut så. Men jag tycker det är billigt. Sen har ju mjukvarusektorn länge varit pressad av AI och det är klart att det finns en relevans i det om man tittar på kanske programmering eller på enklare mjukvarubolag, inte vet jag, kunddatabaser eller enklare form av bokföring. Men Octave pysslar med något helt annat, en affärskritisk mjukvara där det handlar om att designa och driva fabriker, kraftgenerering, offentlig sektor. Så att man släpper det till och göra det tillgängligt för AI känns väldigt, väldigt, väldigt avlägset. Så då kanske den här stora värderingskompressionen av sektorn går att utnyttja för att Octave gör det jäkligt bra. Och den handlas nu på ungefär 13 gånger årsvinsten. Och sen när det är sådana här avknoppningar, det finns såklart ett syfte att Octave, för de har kanske underpresterat lite grann tillväxtmässigt sista åren. De har haft en tillväxt på dryga 5% de sista åren. Och det är klart att nu har de ambition att få upp den där till i alla fall 10% och kanske få lite fart i vinstutvecklingen. Så att det kanske finns en uppsida framgent och då kanske de här 13 gånger årets vinst är för lågt. Jag tror det. Så att jag tror det är en aktie värd att hålla koll på. Sen är det alltid så här att när man gör en stor avknoppning från Hexagon, alla aktieägare
kanske inte vill eller kan eller får äga det här. Det kanske blir för lite, det kanske blir liksom en fel fokus och det ska också huvudnoteras i USA. Så det kanske är vissa ägare som inte heller kan eller får ägare av den anledningen. Så det kan bli lite stökigt, men ofta går det här att utnyttja. Och på sikt kan det också vara så att en del av de här avknoppningarna ibland blir de faktiskt uppköpta också. Så att vi får se. Jag tror det är värt att hålla ögonen på. Har du någon reflektion kopplat till Octave? Nej, men jag håller med Viktor där att mjukvarusektorn har fått sig en riktig törn. Jag håller med egentligen med allt Viktor säger. Det är intressant, dels att då de kan vara prissatta olika i Sverige och USA, men intressant också att jag tycker fler och fler svenska bolag, vi pratar om Klarna och Spotify, många bra svenska bolag handlas i USA. Är det ett strukturellt problem för er fondförvaltare? Är det svårt att äga amerikanska aktier även om bolaget är svenskt? På sikt så kan inte vi äga USA-noterade bolag. Det kan vi inte. När det är en sån här parallellnotering så går det ju bra. Nu har då man sagt att det här ska siktas på att noteras i Sverige under 2 år. Sen får man väl se vad som händer. Så vi får se. Du undrade också varför den gick så bra här nu igår. Och mjukvaruaktier har fått en liten revansch i USA sista veckorna. Vi har inte sett det i Sverige överhuvudtaget. Så att det kan vara också lite grann det som spökar till det lite. På tiden att vi nyktrar till också i Sverige. Ja, och igår var ju Jason Wang, vd för Nvidia, ute och sa att vi behöver mjukvara för att AI ska vara effektivt. Agenten måste kunna gå in i mjukvara. Så att, igår var det faktiskt lite uppställ i vissa mjukvaruaktier där de tidigare då har hamnat i någon korg som någon podd eller något blanka liksom igår så köpte de lite. Ständigt dessa blankare. Och sen, men de har sin strategi, det får man väl. Men det här är jätteintressant. Då borde man kunna köpa mjukvaruförlorare på ganska bred front på börsen. Alltså igår var det ju, utan Octave, vi såg både i Vitec och MTG och Research och några till så här som gick ganska bra igår faktiskt. Så är det. Så att vi får se. Ja. Vi ska snart raskt gå vidare till just MTG, men vi kan ju bara nämna lite kort då att det här värderingsgapet ser ut att minska nu. Octave backar något i den amerikanska förhandeln och det svenska depåbeviset handlas upp här på Stockholmsbörsen. Säg den lycka som varar. Exakt. Lätta affärer. Många. Men MTG har ju du vurmat för länge, Fredrik. Och vi pratade, Viktor, du har ju lämnat den här småbolagsångesten bakom dig lite, men det har ju gått bättre nu för fonden här på slutet och lite medvind för småbolagen, eller hur Fredrik? Ja, i år så är fortfarande storbolagen bättre, men sen kriget faktiskt började så tror jag småbolag har gått bättre. Tittar man på lång sikt så har småbolag gett 12% per år i snitt sen de sista 25 åren utklassat alla andra kategorier av fonder. Sen slutet av 2021 så har småbolag gått jättedåligt. Men tittar man framåt då så tror jag ju fortfarande, är det någonstans det finns liksom värde så är det bland småbolagen. Och i MTG-fallet då, om vi ska komma in på det, så är det ju så att men det är en mjukvaruaktie. De gör ju mobilspel. De har starka genrer. Alltså Raid, deras största, det som äger Star Wars-trilogin. Människor har lagt 8 år på att spela det här spelet. Och så det är väldigt stabilt. Och värderas ju, Victor tycker Octave är lågt värderad. MTG, om de noterar Play Simple, som de ska ha kommunicerat om som ska göra under året, någon gång kanske i september, oktober, då kanske rest MTG är värt någonstans 2 gånger ebitda liksom. Och då har man egentligen en kassa på 10 miljarder kronor. Så det är liksom otroligt lågt värderat i så fall. Så att det här att småbolag har inte fått någon revival egentligen utifrån ett värdering. Tittar man på storbolagen så är värderingarna helt annorlunda. Så att men vi gillar ju MTG av massa olika skäl. Låg värdering, de har gjort jättebra, de har bra vinsttillväxt, vuxit nästan 100% sista året. Trots det så är de jättelågt värderade. Spelar du Raid själv? Jag spelar inte Raid, men jag har ju 3 söner och det är ingen strukturell decline i mobilspel. Det är det inte. Och det kan man ha massa åsikter kring. Men sen har du det här med AI. AI, det finns vinnare och förlorare. Men ett av de bolag som har varit mest tydliga tycker jag, det är MTG. Att de sa på sin kapitalmarknadsdag att vi sparar 1 dag i veckan produktivitetsmässigt nu.
Och pratar man med dem på sikt, de kommer kunna dubbla content som de säger. Alltså dubbelt så många avsnitt av sina spel på sikt. Och det är av AI-skäl. De är mycket mer effektiva. Och sen finns det den andra, en liten så här, om vi alla ska få sluta och jobba för att AI ska ta över, vi behöver någonting att göra. Sitta och gamea. Jag tror, alltså det är också en vinnare av det skälet. Jag lät Quarter ta ut lite staplar åt mig där du ser omsättningen i ljusrosa och ebitda. Man har ju vuxit jättekraftigt efter det här stora förvärvet förstås. Det känns som att vinsten inte riktigt har hängt med än. Du nämnde att man har effektiviseringsprogram. Berätta lite om hur det är. Ja, men den där ser ut, men i år så de flesta prognoser ligger någonstans strax söder om 3 miljarder ebitda och 70% cash conversion. Och sen har de ju, det finns också en annan stor grej som har hänt. Ni vet i USA, om man köper en grej via App Store, ja, då är det ju helt okej idag att erbjuda att du kan köpa den utanför och slippa den här 30-procentiga skatten som Apple tar. MTG säljer sina grejer. De har ju gjort den. Så inom midcore-segmentet så är 50% alltså direktförsäljning idag utanför de här Play och det är superbra för lönsamheten i MTG. Så att, Just det. ja, det finns massa grejer i MTG, men den korta, liksom de är en vinnare om PlaySimple noteras och AI är en väldigt positiv grej för MTG. Kan du äga PlaySimple i Indien då? Om det ser något Alltså, är det någon aktie, PlaySimple, man tänker så här, ja, är det någon aktie jag skulle vilja äga i Indien så är det PlaySimple. PlaySimple är ju, när de började på sina genre Wordspel, då hade de väldigt låg marknadsandel. Nu har de så här 70-75% global marknad, som väljer vissa nischer. Får du rent... Nej, i fonden, vi har en svensk småbolagsfond. Men jag skulle vilja. Ja, förlåt. Nu hamnar vi där. Ja, nej, men jag gillar den fortfarande. Den är fortfarande en av de absolut lägst värderade aktierna på Stockholmsbörsen. Håller du med, Viktor? Ja, det ser ju väldigt, väldigt billigt ut så jag tror Fredrik har en bra poäng. Sen det här med AI, det är såklart att det gynnar ju MTG eller när man ska ta fram mobilspel, men det blir också väldigt lätt att ta fram mobilspel för vem som helst. Så det kanske kommer ett väldigt, väldigt stort utbud av mobilspel framöver med AI som ett, så att säga, hjälpmedel. Men i det korta perspektivet här nu så ser den här aktien superbillig ut. Finns det inga risker med Jo, den här den här att det blir fler spel som Viktor lyfter, det är ju relevant. Men det har vi redan sett. Och därför jag lyfter fram det här med Star Wars-trilogin. Alltså de varumärkena, de spelen man har lagt mycket tid på, det är de som får alla intäkter. De här liksom, försöken att starta något nytt, det är väldigt sällan de blir någonting. Så att jag tror det är liksom, vinnarna tar liksom mer av framtiden än vad vi tror. Och det leder oss in till nästa punkt väldigt sömlöst. För 2 av Sveriges absolut starkaste varumärken är ju Skåne och Hexagon som vi har en kursgraf på. Vi ska inte prata Hexagon, men vi snackade ju en avknoppning nyss. Och Hexpol är väl en skånsk gummiaktör av rang att hålla koll på. Vi pratade om det tidigare lite grann innan vi drog igång sändningen. Hexpol då som byter vd och jag tror att Hexpol kan vara värt att hålla ögonen på framgent. Har inte riktigt levererat sista tiden och därav då vd-bytet naturligtvis. Och får de lite fart på det här och kommer tillbaka till något som liknar gammal god form, då ser aktien jättebillig ut. Den handlas 12-13 gånger vinsten nu då. Och det är med historiska mått mätt klart lägre än hur det här bolaget brukar värderas. Sen har de haft det tufft. De har personbilsindustrin som en viktig kundgrupp. Och där vet alla att det är supertufft. Men kanske börjar vi nå någon form av botten där också nu. Och så mycket sämre kan det väl inte bli i alla fall. Plus då kanske en ny vd som sätter lite fart på det här. Så tror jag att aktien kan vara lite väl värd att hålla ögonen på långsiktigt. Senaste rapporten, om det kan bli lite sämre ändå när man har liksom oljetillgångar och inköpspriser. Jag har i alla fall lite hormuz ont i magen.
tankar kring det för insatsvarorna här? Absolut. Det finns utmaningar i det korta perspektivet. Det gör det. Och det ska vi väl säga till den här vdn som får lämnas försvar, att det har funnits utmaningar som inte han har rått för. Men även rensam för det så skulle man nog kunna kräva lite mer av det här bolaget än vad vi har sett. Så att, men absolut, det finns utmaningar. Men på sikt så borde det här kunna bli ganska bra. Men det finns också så här, när det blir oljepriset går upp, de säljer ju, deras produkter ligger 10 dagar på hyllan i princip. Och när Atlas Copco ska göra, de behöver sina compounds för att göra sina produkter. Så att det kommer vara en väldigt fin prisstegring i Q2, skulle jag gissa. Och det finns ju massa bolag. Ett annat bolag som vi har där, Proact. Avslutningsvis bara så tycker jag det är ändå kul att se, jag ska inte säga det, för det finns såklart, det är inte kul att göra så med folk, men att huvudägaren i det här läget ändå så aktivt går in och visar att man bryr sig om det här bolaget och har tankar och planer. Det tycker jag är skönt att se som delägare i det här bolaget. Så att det är väl också, tycker jag, en viktig signal att huvudägaren är en aktiv ägare. Noterade också att Nolato bytte vd och du äger Trelle, apropå skånskt gummi-industrihistoria. Men du vill hellre prata Proact? Nej, men det var mer på det här med prisinflation. Alltså, köpte du en server i december och köper du den idag, det är en väldigt stor skillnad på pris. Vi har ju sett Dell, HP, NetApp komma med rapporter som är helt otroliga. Och det är ju för att faktiskt en bild på det. Chippriserna och allting har gått upp, så allting har blivit dyrare. Där är det ju inflation. Men det kommer ju gynna ett bolag som Proact till exempel. De säljer ju de här grejerna. Här har vi då priserna på minneskomponenter. Är det inte en risk då? Allting blir mycket dyrare. Tror du inte Proacts kunder kan bli lite avvaktande? Okej, vad säljer de? De säljer grejer som är i en datacenter. Tror du folk sitter och avvaktar med det liksom? Skulle jag göra, men jag är ju... Jag vet faktiskt inte. Säljer Proact i datacenter? Ja. Nej, men om du har ett behov, de säljer ju till lokala datacenter, alltså till företag. Och jag menar, det enda vi pratar om är AI och datacenter och att vi måste ha kapacitet. Så att jag tror att är det någon investering man inte skjuter på, så är det nog den. Jag tror man gör den oavsett, för att vi vet ju inte om chippen finns tillgängliga om ett år heller. Det är ju en pris... crunch där nu, så att säga. Alltså, vi gillar Proact av massa andra anledningar också, men just i det korta perspektivet så tror jag det kommer att se okej ut i Q2. Har gått 50% på 2 månader. En riktig... Gick ner ganska mycket innan dess, så att den är... Vi hade när vi tog din trio, vi har inte pratat om alla bolag vi hade tänkt idag, men New Wave var med på en kursgraf och stack ut som en historisk vinnare bland de 3 bolagen du hade med dig idag. Kort reflektion. Ja, det är väl med att jag tycker det här är ett kvalitetsbolag, en långsiktig vinnare, tar hela tiden marknadsandelar, har haft det tufft nu på slutet i termer av att konsumenten har haft det jättejobbigt. Vilket har liksom smittat av sig lite grann på det här bolaget. Men tittar man jämfört med konkurrenterna så gör de det otroligt mycket bättre. Och när förhoppningsvis då konsumenten får lite luft under vingarna så står det här bolaget jätteväl rustat för att fortsätta leverera en bra vinsttillväxt. Så att det var väl mest det. Ur ett långsiktigt perspektiv så tycker jag att New Wave ser superspännande ut. Torsten Jansson sa ju dock senast vid rapporten att han aldrig sett en liksom längre lågkonjunktur. Nej. Delar du bilden av att New Wave är intressant? Absolut, och konsumenten har haft en jättetuff resa, absolut. Nej, men de gör det jättebra. Det får bli slutord. Jag tyckte det var väldigt trevligt ändå. Mildef hade du tänkt prata om också. Du får 10 sekunder på dig sen. Smarta Mildef. Ja, jag tror att de siktar på att växa 25% per år fram till 2030. Jag tror de kommer överträffa det. Säger Fredrik Skoglund som tillsammans med Viktor Henriksson har förgyllt dessa 25 minuter tillsammans. Vi fortsätter som vanligt oförtrutet. 11.45 ses vi igen imorgon. Samma tid, samma kanal. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.